inte en droppe. Nej, inte nu. Jag kan inte stanna hos honom längre. Far, kan far hjälpa mig med pengar? Du ska stanna till döddagar. Och vad fan håller du på med? Fotograferar. Du är inte riktigt klok. Oj. Maria ska få betalt. Som ett minne. Inte alla har gåvan att kunna se. Kameran, den ska väcka härifrån. Nu. Nej! Kameran tar du inte! Va? Må jag be om på Larssons hand? Jag vill inte ha den längre. Det är som om bilderna tar över. Jag glömmer att vara mor. Du ser en värld att utforska. Det finns ingen väg tillbaka. Frugan då? Ja. Kommer inte hon också? Jo. Eller... Det här är Sven, min man. Vi trodde att det var en barnfamilj som hade flyttat in. Ja, men det är vi också. Ja, så... Vi ska adoptera. Jaså? Det har visat sig att det inte finns något givarland. Det finns inga länder som släpper iväg sina barn till homosexuella nu. Ja, men den svenska barn då är också... Det är också bra barn. Patrik, 1,5. Vadå 1,5? 1,5 säger man ju. Patrik har en trasslig bakgrund och är i stort behov av stabilitet, kärlek och omvårdnad. Patrik Eriksson, 15 år. Kriminellt förflutet, grov misshandel. Vi har ju fått fel Patrik. Sven, han är ju ett barn. Ett barn, ja. Med kniv. Vi får sova i skift. Jag tar första passet så väcker jag dig om 4 timmar. Jag tycker inte bo så jävla bögar. Vänta! Patrik stannar här. Sen har hittat en familj som man kan stanna hos. Du sitter på min plats. Jag kan sitta var som helst, när som helst. Kan vi byta tandlut? Snälla, Sven. Kan du ta med? Jag fattar ju själv att det inte kommer funka. Vad ska han kalla er? Pappa och Pippa. Elizabeth had problems. How to go? So she moved in with her brother,
and 8 friends who were creating Elizabeth. A new kind of family. From the internationally acclaimed director Lukas Moodysson comes a new film about a group who were experimental. Vi skulle bli ett fint par, du och jag. Lasse och Klasse. Hey, Lasse, jag är inte intresserad. Loving. Du är kär. Infuriating. Radical. Jag jobbar som svetsare på en fabrik. Ja, men då får vi se vem som skrattar då. And open to anything that would help each other make it. Together. Är du vampyr? Hade du tyckt om mig ändå? Vill du bli ihop med mig?